Han har inte sönder, jag kollar, det där är värsting. Filmar du? Ja, nu filmar jag. Det är jag som är till och till som kommer väcka er på morgnarna. Och är det så att man är lite svårväckt, då kommer det komma en signal. Och Cassie kan ju förvarna vad det är för typ av signal. Det är en värstingsignal alltså. Det är en enorm signal, så då får ni vara med på det. Men det är bara i nödfall. Tyst, tyst! Bonnie har någonting, va? Om det första som du väcker är jättesvårväckt, så kommer du väcka alla med så tidigt. Ah, lite, vi har lite känsla. Ja, ah, det är... Ja, det är inte det. Det är ganska vass ljus. Fem signaler. Drick det där istället. Och så kan du berätta för Ellen att vi ska äta ute. Jag kan ha lite svårväckt beroende på vilken tid jag går. Ja, men signalen kan inte ta hänsyn till det, utan den kommer när den kommer. Då är uppvärmning. Nej, handboll. Vi har så här teambuilding helg. Vi ska faktiskt spela en fotbollsmatch, men det är mot Österåker på... de är 2010. De är 11. 10 år. Det är handboll från Täby. Ja, vi är bara showa. De vet att de fick schemat nu. De är lite ja, så har vi två unga ledare som är ungdomsledare som gör mat till dem. Ja. De bor i stugorna där. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Hej. Vackert här. Inte så varmt nu, men det är väldigt vackert. Skönt med den här vinden. Det gynnar mig. Nu har inte jag så mycket hår, men det är ändå faktiskt skönt för flinten. Få lite luft. Få lite tankar. Vi återkommer. Jättefint här i alla fall. Tack så mycket. Var det ganska plant? Spring bort till väskan. Var det mycket plant eller var det? Nej, spring bort till ryggsäcken. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Spring bort till ryggsäcken. Var det mycket backa där borta? Ja. Ja. Var är det då? Spring bort till ryggsäcken. Bra tjejer. Känns det med benen, Matilda? Känns det bra? Ja. Nej, spring bort till väskan så kommer jag dit. Spring bort till väskan, bra. Bra tjejer. Hur känns det med foten? Bra. Bra, bra Linnea, härligt. Nej, men bra. Det är bra. Bra Olivia, så bra. Hej. Hej. Vad ska vi göra nu? Jag ska ta det sen, men spring bort till min ryggsäck där, så väntar ni där. Daniela är där borta. Jag tror Lisa är där borta. Men bra att ni väntar på den. Det är bra, Lin. Bra. Elisa? Va? Lisa? Lisa är där. Ja. Är hon sist? Ja, jag tror jag. Ja. Fast hon är med till Beatrice. Ja, det är de. Okej. Men spring bort till stubben så kommer jag. Ja.
Ja, du får starta. Jag startar. Kör bara. Kom igen. Tryck på. Ända in i stolpen där nu. Tryck på. Kom igen. Bra. Kör. Kör. Tryck på. Kom igen. Bra. Kom igen. Max, löp dig nu. Nu ska ni trycka på. Ända upp. Ända upp. Ja, kör. Kör. Men Abby, tryck på. Kör. Bra. Kör. Starta själva vid stenen där nu. Ja, bra. Men Lisa, kör vi. Ja. Ja. Och så snabbt ner. Kan småjaga ner så blir det klara snabbare. Bra tjejer. Det kan inte jogga. Känns det bra? Ja. Ni startar själva. Starta själva. Tryck på, vi måste ända in. Kämpa ända in. Bra, bra Lina, bra. Ja, men det tänker vi inte på nu. Får vi inte göra det här, kasta i målet? Nej, vi får titta på det sen. Men nu gör vi det här, fokus på det här nu. Kom igen! Ända upp nu, tjejer! Hur många procent har vi gjort nu, när vi gjort 2? Ungefär? Nej, inte 17 ungefär. 16-17. Ja, jag ska försöka ringa och be dem ta bort barken till imorgon. Se om de kan... Ja, Hedda hittar en fågelholk nu. Kom igen nu. Bra tjejer. Ni har gjort en sjättedel så det är inte så mycket kvar. Det är bara att peppa varandra. Och så tryck på. Var starka ända upp. Bra Daniel, ända upp. Bra Julia, jobba. Härligt Matilda. Bra, bra, bra. Men Cassie, Linnea är kapten snart. Bra, bra, bra. Bra Linnea, härligt. Bra Cassie. Bra Bonnie, ända upp. Men Thea, ända upp. Bra, bra Hanna, bra. Bra Maja, tryck på. Bra Linnea. Bra, bra. Kör, Lira, ända upp. Lisa, kom igen. Bra Beatrice. Bra Lin, ända upp. Starka nu. Kom igen Ellen, tryck på, kom igen. Bra Hedda, ända upp. Abby, bra. Bra Lisa. Bra Olivia, härligt. Nu väckte ni alla djur, det är bra. Nu har ni gjort 25%. Det går ju fort det här. Ja. Kör så mycket du orkar. Så är det lugnt. Och tjejer, härligt. Ruskigt bra. Lisa, ja, Olivia. Hur många procent har ni gjort nu? 33. Bra tjej, härligt. Bra Hanna. Bra Cassie. Bra Linnea. Tryck på Ellen, kom igen, tryck på sista. Bra Lin. Kör Maja, kör. Bra Abby, kom igen, kämpa. Hedda, tryck på, du har Bonnie i ryggen. Härligt Matilda. Mycket bra Julia. Ruskigt bra Lisa. Kom igen Thea, Daniela i ryggen. Kom igen Linnea. Kom igen Lira. Bra. Bra Olivia. Bra Beatrice. Olivia är nära. Beatrice är nära. Bra Lisa, kom igen. Härligt. Hälften. Ingenting. Vi kör 18 eller? Nej. Vill ni ha extra vila eller kör vi? Extra vila. Nej, vi kör. Vi kör, jag tror majoriteten vill. Det är 6 kvar. 6 stycken kvar. Kom igen. Bra. Mycket bra. Det här är handboll. Nej, men det är de här korta. Inte bara jobba starkt med kort. Mycket bra. Bra.
Nej, men det är hard. Barkarna är ju, vet, eller höll på att snubbla där. Eller snacka om bark, jag vet inte. Bra, ända upp, ända in, ända in. Bra, Matilda. Bra. Hur bra som helst nu, tjejer. Nu har ni gjort över hälften. Är det är 8 kvar, va? 5. Skoja bara. Det är bra, Lisa. Mycket bra, vilket väder vi har alltså. Kämpa, kämpa! Hur många är ni kvar nu? 3. 4 kvar. Eller 3. 3 kvar. Är du säker på det? Ja. Nej, 4. Hur många har ni kvar? 3. 3. Då har ni kvar 25% alltså. Hur bra som helst. Ja, men det är för att det är upp och trycka på. Mamma har lärt mig tips att om man håller så ska man hålla i någon. Ja, det var Kotte. Jag tog den här. Kotte. Säg det till Ellen också så hon kan ta en. Lisa, har du för ont så står du över. Sen så. Kom igen Maja, ta kapp Olivia nu. Ta kapp. Bra tjej, tryck på. Kom igen Hanna, ta Cassie nu då. Ta du kapp näst. Kom igen Linnea, ta Bonnie, ta Bonnie. Kom igen Hedda, sno Thea här nu då. Ellen, du kan ta Hedda. Bra Lisa, ta Ellen. Kämpa Abby, kämpa. Bra, bra, bra. Bra Matilda, du är förbi där. Bra Julia. Kom igen Lira. Mycket bra Lin. Kämpa Beatrice, bra. Ruskigt bra. Bra. Kör. Tryck på. Och så stanna in och så kommer nästa. Nu kan ni köra. Kör, kör. Tryck på. Nästa. Tryck på. Kom igen. Kör. Så. Åh, tryck på nu. Det ska vara jobbigt. Kör. Nej, det här vart ingen bra. Kör, kör. Det blev inget bra nu. Vi provar ändå. Kör, kör, kör. Kör. Tryck på när ni väl passerar. Nu får du trycka kör, Lisa. Så. Ända in, kör, kom igen. Kör, nu är det längre sträcka. Kom igen. Kör, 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 kör. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Till sträcker där borta, tryck på. Nu får ni trycka på för nu är det längre, kom igen. Nej, ni ska inte sakta in en och en nu. Ni ska springa 85% av ert bästa, kom igen. Ja, det är nästa. Ja, maxa på, häng på. Ta Matilda där, kom igen. Men... Kör! Kom igen! Tryck på, Cassie. Kom igen. Ta henne nu. Tryck på hela vägen nu. Bra, Lin. Bra, Thea. Tryck på. Kom igen, Julia. Kämpa, kämpa. Bra, Matilda. Kom, Bonnie. Tryck på. Tryck på. Ja, tjejer. Bra. Ja, Daniela. Ja. Tryck på. Bra, Linnea. Bra, Maja. Tänk på tryck iväg nu. Allt vad ni har. Kom igen. Bra, Ellen. Mycket bra, Lin. Gör. Men Cassie, tryck på. Bra, Julia. Bra, Matilda. Bra, Elvira. Härligt, härligt. Bra. Tryck på, Lisa. Kom igen. Bra, bra, bra. Bra, Thea. Nu har du Bonnie efter dig, får du trycka på. Bra Linnea, bra Daniela, bra Beatrice, bra Hedda. Bra, bra, kämpa, kämpa. Sista nu då. Kör. Bra, bra, tryck på. Bra Hanna.
Ja, tryck på nu, kom igen. Ja, Thea. Häng på där Hedda, det är 60%. Ja, det gör inget. Håll det där. Där är bra. Det är lite nedjagning där. Så. Ja. Ja. Ja, jag vet, sorry. Spring inte in i mig här. Bra, bra. Kom igen. Akta mig nu. Bra. Kom igen nu. Ja, kom igen. En kvar. Ja, en kvar bara. Ja. Ja, vi har gjort tre, jag var fort igår. Jag jobbade på något myggbett eller något bett. Ja, det var ju mycket knott och skit, va? Var det inte det? Har du någonsin sett ett djur ha mittbena? Tänk Linus mittbena. Ja, den här, de här ödlorna har ju det. Som har så här två kransar. Eller är det bara på låtsas kanske? Är vi klara så här? Ja. Ta med alla grejer hit sen. God dag. Då har ni en kvar, va? Ja. Det var mycket roligare. Ja, det var skitkul. Det var nästan som man hade lust att kolla. Det var roligare att springa hem. Ja, men det var lätt. Kan inte du springa med oss, Linus? Nej, inte idag. Jag fick sms precis. Kan vi inte åka till morgonen varje gång vi ska springa? Det var mycket roligare här än... Va? Ska vi åka 15 minuter? Vi kan springa här på vallen och sånt. Ja, men man får göra olika. Så kan vi... Okay. Nu har vi ju jäkligt flytt med vädret också. Kolla, de är smarta. De har flaskorna med sig. Kottor eller vad det är? Kockor? Nej, jag vet inte. Riktade jag? Åh, jag gjorde en tabbe. Jag kom på en sak. Min väska är kvar där bort. Lol. Jalla, mamma. Vi väntar. Ja, ni väntar. De har bränt vid. Va? Sätter du på kameran nu då? Nej, jag stängde av den. Du är inte så hemlig. Jag stängde av. Det är strul med maten. Va? Bonnie hade en fråga. Bonnie hade en fråga. Men kan hallå! Kan vi inte gå hem ändå fast det strular med maten? Ja, men vi väntar ju på folk, Bonnie. Det är inte bara du här. Vi har ju andra. Alltså, var är min? Och var är min? Här, här. Nej, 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 nej. Thea, gör inte det här till någon vana. Att du ska sitta på min stubbe. Är alla här? Så är det varje gång. Alla. Ja, men det är du som håller på och tjorvar. Tjorvar? Va? Vad? Glöm inte den har varit på en kvart. På kanalen. Den är riktigt glada. Tjejer, hur bra som helst. Bra kämpat. Så peppar ni varandra. Ni peppar varandra. Det här är inte så farligt. Vad trodde ni? Trodde att det skulle vara mycket jobbigare? Från början var det planen att det skulle vara jobbigare. Men jag tänkte att vi måste ju vara lite sköna, va? Men imorgon kan vi göra den här roliga saken i ja, där vi får inte hyra grejerna. Det är yxor och grejer. Men däremot kan vi kanske gå dit. Vi kanske ska gå dit och grilla. Vi får se. Vi sprang runt. Ja. Där finns det en sol. Ja, vi ska göra det. Vi ska göra det. Det var det jag undrade. Ja, bra, bra. Är jag så här nu? Jag vill att ni små joggar bara för att jogga ner. Och attackera till och till nu. Ja! Kom igen. Men kom ihåg, de tre kaxiga ska ju diska. Jag är inte kaxig.